Klar. Det måste vara situational i många fall, eller hur? Varför har jag inte någonting? Han kör rankad. Han kör rankad. Choose a talent. Prepare yourselves for battle, heroes. The battle begins in 10 seconds. Det vill inte gå med mig alls. Vi behöver nog hjälp här, för det är tre stycken och en av dem är son, Sylvana, så de kommer att stå detta snart annars. Light.
Jag är låg. Ingen manna. Gå tillbaka. Eller nej. Jag kan bara slå några gånger så får jag manna. I must rest, heroes, but I will return. I like it. Du får gärna prata med mig också. Så du ska gå bort till. Tillbaka alltså. Alltså dö. Bort. Jag tror du sa bort. Ah, ja. Det hörde jag inte när du sa. Ja, de kommer att ta topp nu. Kan inte göra någonting. Jag slår på dem, Vala. Vana i... Jävla pola. Killing spree. Let us find this mercenary camp. Are you ready, heroes? We approach your position. For the light. Ska jag komma bort? There is no escaping my justice. Jag tycker att Uther är så jävla annoying. Med sin... fan. Går de bara? Ah, ja. I must take up a new position. Nu kommer vi att förlora det här. Not worth it. Han dog ju och inte ens... Sådär, inte en enda. Han som hoppar runt så, jag vet inte vad han hette. Och det var inte värt för att vi vann inte någonting på det. Och även om han hade dödat en så hade det inte varit värt.
Such daring! Why not? Smile on you! I would have done better. Why not? Can we push that last guy? We should capture this mercenary camp. Keep the pressure on. Strategy. A sound decision. Totally worth it. Huh? We stand victorious. All right, let's try that again. Ska vi pusha med honom eller? Let the burning hells atone for their sins. Burn their forts in righteous fire. I can use this. Hon pushar topp. Vi kan döda alla dem.
treci la pulă aici imediat. Ai murit. Am sus. I will return to face the demon lord. I swear this. Ha? Cum? Cum do? Cum? Aha. Har du också? Vill du också få lite? Ja, så gör jag. Ah, kaka. Är det någon... Är det någon... Dör man om man går för nära deras bas, alltså bakom? Ja. Jag var lite för greedy där. Men det var värt. Jag undrar om någon tittar. Ah! Igniter, hello! Hey, I hope you mind join your stream. No! Welcome, you're well, all welcome, guys. Purul VG, Igniter and Lord Andre. I'm, as you can see in the text, I'm playing Heroes of the Storm because the Wi-Fi is too poor to play Vainglory. And, I actually got into this Heroes of the Storm. It's cool. I like it. I'm playing support now. He's really annoying. It's like Cap with a bit of a healing. Or not a bit, a lot of healing. Op, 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 unde, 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 aici. Ai murit. Am spus că o să mor. Yeah. So. Ah, fuck, sorry. I am renewed. Right. Gillar det fel. Kom hit, Uther. Du kommer att dö lite här. Lite, lite dö. Håll du med? Kom! Vågar du inte? Okej då, gå. The light of the crystal arch shines on. I hope you guys don't mind that I I'm mixing some Romanian into the stream and some Swedish. Ah, spring! Spring! Kommer jag med min stan så kommer du att få lite problem här. Typ. Så här. Åh! Oh! Vad jag menar. Och du också. Vill du också ha hostan? Nej. Också. Save your motherfucking bias. Low mana, jag måste få mana. En box.
slå lite grejer här. Oh. Vad är detta? Jag var inte beredd på att vinna. Så, vad tycker du om mitt spel nu då? Jag kollade inte på vad jag gjorde ens. Titta här, 24 assists. Ja. I kept the game alive. Jag dödade 9, vad fan. Ja, yeah, that was it. Well, how does the mid battle work? You help kill their boss and your one helps. Yes, it's like taking the Kraken, but there are two bosses, so yeah, you're exactly correct. You just help kill one of the bosses and try to keep you alive. But this is only one map, because there are different maps with different objectives. Sometimes you have to collect things, other times you have to control part of the map, like King of the Hills style. And that needs coordination. Until? Purple, samma. The light abandons. I'm gonna keep the team alive again. Well, I like, because when you're ahead a bit with this hero, you can change, so you're not only healing, you can make your healing do damage as well, your main healing spell. Oh my god! Hello? Yeah, thank you. I got typing all chat. I'm disabling all chat. I got skittles.